God morgon. Är jag själv hemma eller? Klockan är 7:20. Jag är jättetrött. Ja, ni hör ju på min röst vilken morgonröst jag har. Idag ska vi till Helsingborg, för imorgon är det TubeCon. Men när ni ser detta har TubeCon redan varit. Nej, om du undrar varför jag låter så här är för att jag är jätteförkyld. Eller jag är inte jätteförkyld, jag är ganska förkyld. Men det hindrar inte mig från TubeCon. Nu ska jag med ordning klä på mig, sen dra. Fy fan, vilken ful frisyr. Ja, jag skiter. Och jag skiter i om ni inte gillar det. Och jag skiter med öppen dörr. Jag kommer in i huset måste du alltid vara beredd och liksom bara ut. Så måste alltid vara beredd att protekta ditt eget hus. Jag står upp för mitt hus, det gör jag. Kommer rädda mitt hus i alla lägen, jag älskar mitt hus. Okej, nu behöver jag fixa mitt hår. Jag är lite stressad, inte nej, det behöver fan inte vara. Glöm inte att lägga till mig på Snapchat heller. Då jag ibland öppnar min Snapchat och typ så här pratar lite mer. Och sen inte för att glömma att följa mitt liv på My Story, för jag älskar My Story. Och min Snapchat står alltid nere i beskrivningen här, så lägg till den. Och glöm inte heller att följa mig på mina andra sociala medier. För jag vill ha så jävla mycket följare till allt. Nu ska jag lära er en grej. Om ni har svårt att bli pigga på morgonen, ska ni göra så här. Ni häller upp vatten i ett glas. Och sen när ni gjort det, tar ni... Alltså ni måste ha isbitar hemma. Tar ni typ så här 40 stycken isbitar. Sådär, nu är det massor med isbitar här inne. Sen lägger ni glaset åt sidan ett tag. Sen fyller ni på nya isbitar. Lägger dem i frysen. Sen går ni och gör något snabbt. Så vattnet hinner bli riktigt kallt. Okej, jag ringer Kylie. För jag ska möta henne. Alltså jag hoppas verkligen att hon är vaken. Hon skulle så kunna ligga och sova just nu. Nu ringer jag på FaceTime. Kom igen, svara. Hon svarar inte. Kylie, för fan. Oh. Nu ringer vi fjärde gången. Nu försöker inte jag mer. Du får ta ditt tåg till Helsingborg. Nu går du tillbaka till ditt kalla vatten. Hoppas det har blivit kallt nu. Åh, fuck vad nice. Kolla här. Sen tar du en klunk. Mm. Och du ska dricka hela glaset, för då blir du pigg på morgonen. Och satan. Och sen är du pigg! Fuck. Jag är klar. Sådär, nu har jag med mig alla grejer. Jag är redo. Dra. Nu är jag framme vid TC och ska möta Kylie här. Ska se vart hon är. Sådär, nu har jag mött upp Kylie. Och vi ska nu till H&M och bara köpa... Du skulle köpa lite strumpor. Underkläder. Ja, och jag ska... Sen ska vi till Coop. Sen ska vi till Helsingborg på TubeCon. Nu lägger vi in lite cool musik här när jag går in. Kylie köpte det hon behövde. Shopping! Så nu ska vi handla mat, vilket är det roligaste. Och jag ska köpa så här plocksallad, för det är fucking gott. Kom igen, vi ska gå på 7 timmar. Vet ni hur mycket mat man kan köpa på 7 timmar? Åh, jag är så jävla taggad på att plocka sallad. Så nu går vi mot cityterminalen. För där ska vi handla vid Coop. Nu har vi handlat, nu ska vi ta bussen. Nu ska vi ta bussen till Helsingborg. Det här ska bli så jävla kul. Felicia är så taggad på TubeCon idag. Vi har laddat upp så jävla mycket mat, kakor och sånt där. Och jag bryter mitt förbud nu mot att äta och sånt där. För nu lever jag livet. Nu sitter vi på bussen, nu sitter vi med Kylie. Och framför oss sitter Marcel och Bill. Aj, min tutta. Du kan få känna på den sen. Men du måste ta med fingrarna. Men vänta, så här. Så. Men alltså Joel, du är inte ens på min nyckel där. Och så känner du under liksom. Men. Ja, men jag vet, ja! Jävlar. Joel och Sara ligger och myser. Alltså det är Joels vlogg, det är inte min. Nu ska jag äta min efterlängtade mat. Nu tog vi en liten paus på 40 minuter. Jag glömde kameran in i bussen. Vad gör du?
Akta så du inte slösar på hans batteri. Det har jag redan gjort. Jag tänkte att du skulle hitta på någonting kul så att du kan så här. Det var jättekul. Och där är Joel. Vad söt han är. Titta på honom. Nej, det var inget. Alla med kryss är det som är med. Eller som... När mammor har en jätteintressant konversation om polkegrisar. Nu ska vi snacka med de spanska youtubarna som kommer på spanska. Hola, hola español youtubers. Ja. Hola. Hola. Okej, okay, guys, vi har ett prank på gång nu. Kolla, jag har såna här äckliga jelly beans, jag hittade dem hemma. Som är, det här är typ såhär spy och sånt där. Och typ såhär fotsöt och allt sånt där. Så nu ska vi lägga det här i Saras lilla burk. Och lägga ner dem, och folk kommer vilja ha. Så lägg ner dem där. Nu kör vi. Har ni på det där? Det är bara vanliga. Ja. Jag bara, jag hittade typ spy där. Eller? Det är klart det inte är. Annars hade inte haft en kamera i ansiktet på mig. Smakar det då? Det smakar gott. Ska jag ta en till? För vi har Youtube. Visst är det här spia? Ja. Ja. Det är spia. Nej. Så äter du. Nej. Vänta, det är inte spia. Han glömde sin kamera och jag är snäll och tar med hans kamera för jag är så... Ja. Och vi är framme! Vi är framme vid arenan nu och det kommer bli asgrymt att komma in här och se hur det ser ut. Jag tror det är jättefint, men det ser ut så faktiskt. Oh my god, nu ska vi se, nu ska vi se. The big reveal. Oh my, det här är jättefint ju. Gud. Det här är våran loge, är det här våran loge imorgon? Är det här backstage imorgon? This is where I'm gonna be. Vad är det som händer? Kolla, bina kommer förändra mitt. Efter den här helgen kommer jag börja mitt nya liv. Jag kommer börja träna. Jag kommer börja äta bra. Och sånt där. Unga magrutor. Kolla på det här. Åh jävlar. Jävla hunkbrush. Vi slåss eller va? Nej. Vågar inte. Nu har vi kommit fram till vårt hotellrum och det är så jävla fint här, kolla. Här är sängen, här är Bia. Ah! Okej, okay, nu ska jag och Bina till... Hejdå. Vad heter det? Hejdå. Vi ska köpa lite grejer till ikväll. Vi ska köpa. Vet du vart det ligger då? Nej, det vet jag inte. Jag tror det ligger dit. Vi har gått här typ 10 minuter. Och vi ska lägga ett Coop typ rakt fram. Och sen höger. Vi får se hur det blir. Jag har ingen jävla aning. Över, kom. Här, in här, kom. Alltså jag har seriöst trott förut att, alltså jag tror verkligen inte på sånt här. Jag har sagt till alla mina vänner att jag inte tror på sånt här och sånt där. Men det som hände nyss, på riktigt. Jag, ärligt, jag är så jävla fucking rädd nu. Alltså jag vill bara hem, Joel. Alltså jag vill, vi är typ vid hotellet precis. Ja, men jag vill inte vara ute längre. Nej, men det här är så jävla äckligt. Och jag driver, alltså det här är inget fucking skämt. Jag driver inte, jag skulle inte driva om något sånt här. Oh, ja, nu ska vi till hotellet. Åh, gud. Här i alla fall. Fuck, jag skiter fan i Coop nu, alltså. Vi får fan dra till Maxen som ligger precis vid vårt hotell. Oh, ja, okej. Okay. Nu har vi varit och handlat lite snabbmat, va? Och vi sitter här på Kylie och Binas rum och har det jättemysigt. Det var allt för den här vloggen. Nu sitter jag här med de här mina älsklingar och... Länk till min kanal finns här, ni kan bara klicka via telefonen och via datan. Och Manfreds kanal finns här och Binas här. Det är faktiskt helt sant. Glöm inte att gå in och prenumerera på dem. Och Saras och Bias och Kylies kanal. Jag vill gärna få säga jämst där. Ha det bra, puss och